Hörrni, det är fortfarande långt kvar till jämställdhet mellan könen när det gäller att ta hand om de små barnen. Mammor, de är borta från jobbet i snitt 14,5 månad under barnets två första år. Papporna bara 3,8 månader. Ja, det här visar alltså en ny rapport ifrån TCO. Välkommen hit, Eva Nordmark som är ordförande för TCO. Och då tänker många så här, nej men så stor skillnad kan det inte vara. Men hur har ni räknat för att komma fram till det här? Vi har använt statistik från Försäkringskassan för att titta på, ofta pratar vi om antal dagar som man och kvinna är hemma. Men vi är också intresserade av hur lång tid är man frånvarande från arbetslivet. Och då ser vi att det är väldigt stora skillnader. Som du säger, 14,5 månad för kvinnor och 3,8. Så det är även de här dagarna som man inte får betalt för så att säga? Exakt, man därför att vi ofta då, vi kan ju enligt föräldraförsäkringen sprida ut de här dagarna. Så att man är borta längre tid. Och det är klart att det här det blir problematiskt därför att det påverkar också kvinnors löner och karriärmöjligheter och också kvinnors pensioner. Och jag tänker att dessutom i det arbetsliv vi har idag där förändringarna går väldigt snabbt så finns det ju också nackdelar med att vara heltidsföräldraledig under så pass lång tid. Vi ser att papporna oftare är föräldralediga och arbetar på deltid så att då har man kvar anknytningen till sin arbetsplats och sitt yrke på ett annat sätt. Men är det här sätt. Ett problem för mammorna eller för arbetsgivarna? Jag skulle säga att det är ett problem för både för barnen med den anknytning som man har till båda sina föräldrar. Säkerligen i relationerna också att vi mår bättre i jämställda relationer. Men det är ju framförallt ett problem för kvinnors livsinkomster och pensioner och karriärmöjligheter. Jag tycker man ska säga att vi har ett ganska jämställt arbetsliv. Vi ser det att vi tjänar ungefär lika mycket. Kvinnor och män är chefer i lika hög utsträckning. Vi är ungefär lika mycket sjukskrivna. Men det gäller fram tills dess att första barnet kommer. För sen när första barnet kommer, ja, då ökar skillnaderna mellan män och kvinnor när det gäller lön och möjlighet att göra karriär och färre kvinnor blir också chefer. Men hur skiljer det sig över landet då, mellan olika delar? Vi har tittat på hur det ser ut i olika kommuner. Det kommer att man kan gå in via TCO:s hemsida och titta på det om man vill fördjupa sig kring det. Vi vet att till exempel papporna i Umeå sedan lång tid tillbaka ligger i topp när det gäller att ta ut föräldraledighet. Och de ligger lite högre upp i den statistiken. Så att det skiljer sig också åt mellan landets kommuner. Vad beror det på? Ja, jag tror att det kan vara mycket både normer och kultur. Vi vet att det finns ett samband mellan utbildningsnivå till exempel. Så att Umeå som är en sån stad där vi har ett universitet och ganska ung befolkning. Där tror jag att möter du papper på stan en dag så, och frågar dem så tycker nog de att det är självklart att jag har samma rätt att vara hemma med mina barn som fru. Apropå pappor så har två medlemmarna i vår pappapanel svarat på frågor om detta. De har reagerat över de här siffrorna och de säger så här. Det är outsägligt sorgligt för att män hamnar på efterkälken som föräldrar och de missar en massa mysig småbarnstid som aldrig kommer igen. Och kvinnor hamnar på efterkälken vad gäller löneutveckling och det drabbar ju dem negativt sen hela livet. Sjukt sorgligt. Hörrni pappor, ni som inte tar ut någon föräldraledighet eller ni som bara tar ut de här måste-månaderna. Tro mig, det gör skillnad. Jag har testat båda varianterna, att inte vara föräldraledig och att vara föräldraledig. Och jag ser skillnaden i den relation jag har med de barnen. Så att pappor, ta ut föräldraledigheten. Det gör skillnad. Har du betalt dem där, Evel? Men en fråga just när det gäller just pappamånaden som man ju införde som ett politiskt verktyg för att få fler pappor att vara hemma. Har den haft så väldigt bra effekt om man tittar på den här statistiken? Inte tillräckligt bra effekt, men det vi har sett genom åren det är ju att vi ändå gör framsteg. Barn födda 2015, där tog papporna ut 20% av föräldrapenningdagarna. Och tittar man tillbaka i tiden 10 år ungefär så var det 15%. Så det är klart att det går ju framåt, men det går för sakta. Och det vi vill i TSO då, det är att försöka hitta den här balansen mellan å ena sidan förstå att familjerna vill också planera, man vill ha en frihet och samtidigt försöka hitta förslag på reformer som gör att vi ändå går lite snabbare mot ett jämställt uttag. Och då har vi två konkreta förslag som bland annat då en jämställdhetspeng som vi tror skulle kunna ge snabb och bra effekt. Men också föräldratidsdagar för att underlätta också tiden som kommer efter föräldraledigheten. Tack så mycket Eva Nordmark, TCO Ny Statistik om föräldraledighet.